Ja, här sitter jag i mitt eget ägandes hemman och talar lite grann till er. Det var ju lite trevlig underhållning vi hade nyss. Vi ska fortsätta med det. Men jag ska först visa hur fint det är att bo här ute på landet där jag bor. Ni trodde väl att jag var en sån där riktigt muskulös typ och så vidare som jag sa innan, som höll på med en massa amerikanska bilar. Det har jag ju gjort och det gör jag i och för sig. Men jag vill visa här nu att för en amerikansk bil kan man faktiskt få 4 europeiska bilar. Och då har jag gjort så att jag har köpt 2 europeiska bilar, de som står här bakom. Och så har jag köpt brännvin, investerat i studion förresten.